sitter du där. Nej, blir inte rädd att frysa om rumpan. Du kan, har inte landat mellan dem. Se om det är bär att landa på. Jag har touch and go. Ja. Det är så stora grejer. Ja, men det är stort flön, så det är väl inga problem. Det är bara motorn kostar väl en tusenlapp? Nej, motorn kostar inte så mycket. Nu stannade den. Jaha, sakta så du. Är det motorstorslöjning då eller? Stabil alltså som ett bösel. Ja, då kom den lite för nära. Ja. Kan du inte upp och landa på ledningen? Det har jag gjort. Jag har lite svårt att göra det. Ja, så. Jag har en bild när min feriasten ligger med ingen kroppen mellan de här. Varför gör du på det sättet? Varför gör man på detta viset, ja? Ja.
Ja. Ja. Ja, och jag fryser av mina fingrar. Ja. Trycker vi det på den röda igen. Ja.